Ja, jag sa god dag. Det är en artighetsfras som vi använde oss av här i Ystad förr i tiden. Det var ett sätt att visa respekt för sina medmänniskor. Men det verkar inte vara så vanligt i dessa dagar. Det som också hörde till god ton var att man besvarade hälsningen. Nej, det var väl det jag tänkte. Idag glor man bara.